Jag drivs nog mest av en nyfikenhet för hur saker och ting fungerar. Eller kanske snarare mer en nyfikenhet för hur saker och ting skulle kunna fungera bättre. Som jägmästarstudent hade jag ingen aning om forskaryrket faktiskt. Och det var nog mest en slump att jag halkade in på det. Och det var ju tur det. Jag gillar att det är ett fritt och kreativt jobb där jag hela tiden får lära mig nya saker. Jag heter Ola Lindros och är professor i skogsteknologi. Skog är en jätteviktig förnyelsebar resurs. Ett ansvarsfullt nyttjande av våra skogar det ger förnyelsebara produkter och arbetstillfällen. Och samtidigt så kan de ekologiska och sociala värdena behållas. Inom skogsteknologin så ser vi till att skogsarbetet görs så effektivt som möjligt. Och det kan vara allt från att maskinerna ska utföra arbetet så billigt och så skonsamt för miljön som det bara går, till att de människor som utför arbetet har en bra arbetsmiljö. Råvaran för framtidens förnyelsebara och klimatsmarta produkter det kommer att ställa nya krav på skogsarbetet. Och det kommer också den allt större hänsynen till de ekologiska värdena och de sociala värdena att göra. Och samtidigt så rusar den teknologiska utvecklingen fram. Och allt det här gör att skogsarbetet utvecklas hela tiden. Frågan är bara vilka maskiner och arbetsmetoder vi ska satsa på. Och det är det som min forskning ger svar på. Mycket av min forskning ägnas åt automation av skogsmaskiner. Och det är ju mycket läckra tekniska prylar som utvecklas. Men automationsforskningen kommer också bidra till att underlätta dagens skogsarbete. På fritiden så gillar jag att jaga och fiska och gå på tur i fjällen eller i skogen. Och så gillar jag att skapa med händerna och gärna i trä. Men just nu blir det mest en massa byggprojekt. Att undervisa och handleda det är en härlig del av jobbet. Och framförallt för att det är så mäktigt att se hur människor utvecklas. Så min förhoppning är att min forskning kommer bidra till att göra skogsarbetet roligare och mer stimulerande. Och att det kommer att locka fler personer till att arbeta i skogen.